Tjena, Hampus Engström heter jag. Jag är 29 år gammal. Hallå. Och har bott i London sedan 2011. Då jag flyttade hit för att plugga till skådespelare. Vilket har varit så sjukt kul. Jag har fått se världen, varit i Indien. Jobbat i Frankrike, Paris. Det är samma sak. Skitsamma. Jag har hört att ni har jättemånga roliga projekt här framöver. Och det var så kul att jobba med er på något av dem. Sedan pandemin så har jag bott i Sverige en del också. Och nu i höstas så spelar jag in en serie för SVT som heter Bror. Som kommer ut i augusti det här året. Vilket är riktigt spännande. Så att ja, det är lite om mig. Jag hoppas att vi kan höra snart och ses. Hej då.